Hejsan mina vänner, mina enda vänner. Idag ska vi ta tag i kabeln lite. Ska svetsa lite, kapa lite. Ja, det här roliga, ni vet. Rostkabeln. För den här bilen mår inte bra. Som alla andra bilar vi har. Ja. Som ni ser här så är det ju ett hål här. Slitet där. Hela här är slitet. Så min tanke idag är att jag ska fixa det här jävla hålet. Och det är inte så jättekul att se på heller. Men ni får helt enkelt lida ut som jag får lida ut. Så är det ju. Jo. Fixa en ny plåt här. Hela vägen upp. Och gå och hämta den på en annan skrot. Fixa den där delen där ner. Koppla ut så. Som jag dragit säcken här. Och sen svetsa för hålen här, fixa till det lite så det ser bra ut. Och sen har jag slått ner den här kanten. Så jag ska svetsa ner den med. Och sen så blir det la och spackla eller någonting. Och här har jag fan funderat som helvetet på hur jag ska göra. Men jag tror fan detta kan bli bra. Och så tar man en sån där någonstans, typ något liknande. Och sen så bara klämmer man in alltihopa sen. Så tror jag det kan bli jävligt bra. För som ni ser här så behöver jag ju göra på båda sidorna. Slitet. Slitnare. Och sen här nere lite grann, men det är inte så farligt på den andra sidan. Så det är väl det som står på schemat idag. Och idag är det söndag. Och här har vi typ all inredning och allting till cabben. Så fort detta är färdigt så är det bara att montera den. Sätta i stolarna, de två där. Byta ut dörrsidorna till de här. De äckliga, för nu har vi såna svarta. Sätta lite plast där inne. Mittkonsol. Sen är det bara att börja på motorn och sen så behöver vi bygga avgasrör. Byta framskärmar, de är jävligt tråkiga. För vi har kommit fram till att vi ska slänga in en turbomotor i den nu. Så vi ska ha alla grejer. Vi ska ha den toppen också. För det är ju 531 topp med axlar och fan vad det nu heter, jag kan ingenting göra. Ska bara funka. Och sen så tror jag fan den är till och med redo för besiktning. Finns säkert någonting jag har glömt, men det gör detsamma nu, vi är långt ifrån där just nu känner jag. Så jag ska kapa ut de här jävla luckorna här. Och här. Och så ska jag åka och hämta andra. Vi får se hur långt jag kommer idag, det är fan tråkigt att svetsa alltså. Ja, just det. Stolparna med. Bälteshållarna. De måste ju gå upp en viss höjd här. För man ska få det här över bröstet så. Och så är det, jag kommer inte ihåg om det var... jag vågar inte sissa för det kommer bli ett helvetes fel. Men det är en viss höjd den ska sitta i alla fall. Så där ska vi också. Men vi börjar nog med bakskärmarna. Så det här blir ju inte den roligaste videon. Fast det är ju klart att det blir det roligaste videon när jag är med. Då är det ju alltid det bästa. Då var man färdig med att kapa bort skiten. Jag ska nog kapa, istället för att kapa in här som jag gjorde nu här. Så ska jag kapa in ett steg längre in i det hörnet istället. Och då får jag även den böjen där. Ni ser att den är inte jättebra heller. Så då byter jag hela vägen in. Hit istället. För där inne verkar det gå fin plåt. Så det blir ju lika mycket på båda sidorna. Och den här är lite mer skadad. Så här uppe. Men den här tror jag inte jag behöver ta hela som jag gjorde innan. För det är bara här. Den biten. Som är dålig. Så nu ska jag slänga ihop en liten packning. Och så ska jag åka bort och kapa lite i annan bil. Så, jag har varit och hämtat lite plåta här bak nu. Så att nu är det bara på väg tillbaka till garaget. Kolla och mäta lite, se om de passar. Och sen slipa ner, svetsa ihop. Ja, ni fattar grejen. Det har jag gjort nu i flera videos här nu hur man svetsar. Men tyvärr så är det bara det jag har att göra just nu. Sen har jag lite med 240 här att göra sen, men... Som det ser ut nu så måste jag fixa färdigt kabeln här, fan det börjar bli sommar snart, börjar bli stressad. Både jag och bullen. Så nu lämnar vi Hillestorp på väg mot
Kultorp. Ska sälja min jätta också idag. På söndagen här. Idag. Han är på väg. Tog 2 timmar för han eller någonting att åka. Vad fan går du på din jävla apa? Nej, så han ska i alla fall komma nu. Han kommer där vid 3 om 2 timmar eller något, 1 timme eller något. Hoppas jag han tar skiten så ska jag skicka med en massa andra jävla delar som jag inte behöver. För att jag har för många bilar känner jag. Jag får stress. Aj igen. Blev lite uppehåll på och vad heter det? Byta den här grejen här på ladan. Nej, kabben är det ju för fan. Om ni ser här i backspeglarna så ser ni att det är min jätta. Den krokade som jag ska, som jag sålde nu, ni ser där. Åh, gött. Håller på att köra vägen, men det är gött där med. Så nu ska vi hämta mig, hämta papper och skit på den. Så jag blir av med den skiten också. Skicka med allting jag hade till jätta. Men jag ska hem, fixa papper på den här ladan, jättan. Fan vad jag hatar dem. Så återkommer jag när jag är tillbaka, för jag har grejat lite. Så jag ska visa vad jag har gjort. Så vi hörs sen. Hoppa! Jag är tillbaka i garaget nu. Vet du vad jag kom på? Titta, jag har till och med ställt bänken. Så fint. Jag har gjort denna delen. Den är lite släpen. Så den ligger här. Så då har jag lagt den så här på ett ungefär där den ska ligga så. Sen har jag bockat ner den här lite för sig och ja, meckat lite. Det ska nog bli bra. Något sånt då. Så ska jag ta och lägga en innanför här med. För nu är det denna längre här med. Den. Så då kan jag ju kapa ut här. Och in här. Som den här då. För då får jag ju bort den sletna och dåliga som är här. Och så har jag en bit här som ska sitta där. Vet du vad jag kom på? Här i mina gömmor. Sa jag Snickers. You are not you when you are hungry. Och jag är hungry nu. Så jag ska käka lite. Ta lite monster. Och sen så ska jag börja mäta in. Kapa och slipa lite. Och punkta dit alltihop och se hur det ser ut. Kolla. Kallt. Så ser det ut. Och så blir det här inuti. Ska jag svetsa? Jag har inte bestämt om jag måste svetsa på insidan här. Lägga loppar. Eller svetsa hela vägen här. Eller om jag ska svetsa här på utsidan. Här uppe. Så. Och sen här under då. Men oavsett vad jag gör så spelar det ingen roll. För gör jag det på insidan så syns det ju inte. Gör jag det på utsidan, ja då syns det inte heller. Så egentligen spelar det fan ingen roll. Jävlar vad bra Roli. Men tjena, hallå, vi är tillbaka igen. Ja. Så, jag har ju svetsat den här jävla äckliga bilen nu fan. Så att den ser ut så här. Men jag ska ju helsvetsa det här med och finjustera lite här och här. Jag är lite missnöjd med att det fattas en bit. Men det går ju att lägga en till, eller så kapar jag ner så att jag kottar ner alltihopa lite bara. För jag har utrymme. Som ni ser här inne. Så har jag lite utrymme här. Som jag kan koppla bort. Egentligen. Och sen så ska jag finjustera lite här. Lite här uppe. Ja, det blir lite finjustering. Sen ska ju locken här på igen. Det här, vad heter det? Det här skiten ska på för fästet. Till dragkroken blir det va? Bluden som sitter här. Som har skjutit ner. Men det är fan bra skillnad från, först, från hur det ser ut från början ju. Men ja, det ligger lite till jobb på det här. Då behöver vi svetsa där, för att svetsa allt färdigt där nere. Svetsa här uppe, här borta, lite grejer där. Så det är en hel del svetsjobb, det är det som är så jävla tråkigt.
att det bara är svetsjobb. Jag som er kan det där nu. Det är inte så kul att kolla på och det är inte så kul att göra, men det måste. Och det är likadant med ladan. För det är den jag håller på med annars. Den ska jag ju med börja plåtbredda. Då är det ju svets där också. Så ja, det mesta nu är ju bara svets tyvärr. Men det behövs göras. Så med det vill jag bara säga att ni får ha det så bra, så hörs vi i nästa YouTube. Like, följ, prenumerera, så hörs vi. Ha det gött, hej!